Eftermiddagen har ju börjat bra med Sverker Gustafsson. Jag vet inte hur många av er som brukar se det här Go'kväll. Väldigt trevligt program. Det tänker jag, för målgruppen borde vara ungefär Go'kväll här idag. Då har de ett moment där man får man får tänka sig en middagsbjud. Man sätter att de dukar fram och så får man välja. Och så brukar folk ta Jesus eller så här historiska personer eller någon mamma. För att få det här perfekta spännande samtalet. Och jag skulle nog, om jag hade varit med igår kväll, så skulle jag nästan kunna ha valt de två personerna som ska upp på scen nu. Det är nämligen Allan Larsson och Bengt Westerberg. Välkomna! Tack så mycket för inbjudan till detta verkligen unika evenemang. Väldigt spännande att vara här och få uppleva också historien, eftersom den här platsen har en del i denna historia. Och tack Sverker för din föreläsning. Det var mycket givande att lyssna. Jag ska inte försöka säga något om de 100 åren. Jag ska begränsa mig till de senaste 60-70 år, men framförallt den tid vi lever i och som vi har så svårt att förstå. Vi frågar oss, hur kunde det bli så här? Är vi på väg ner i den mörka dalen, så som den brittiska historien Piers Brandon beskrev 1930-talets Europa? För övrigt Sverker en bra bok att köpa för det presentkort som vi fick. Jag har i 2 år varit rådgivare till EU-kommissionens ordförande Jean-Claude Juncker om den sociala pelaren. Och när jag började det här uppdraget så kände jag att om jag ska kunna ge honom några goda råd så måste jag själv bättre förstå den tid vi lever i. Så jag startade på försommaren 2016 före Brexit att läsa och skriva. Och det blev så småningom en skrift som ser ut så här, har titeln How can we understand the times we are living through? Utgivna en global utmaning. Det finns en liten upplaga här, så den som tycker att jag nu kommer att säga intressant kan ta med sig. Och som Bengt Westerberg går igenom 50 sidor med ganska klastertorr text och mycket diagram och fotnoter. Bra gjort Bengt. Så, när jag börjar med detta, och så efter Brexit och efter partikonventen i USA så växte ett mardrömsscenario fram. Ett Europa i politisk upplösning under ledning av den brittiska konservativa regeringen i samspel med regeringen i Polen, Ungern, kanske Frankrike, kanske Tyskland. En kalkylerande och lynnig president Putin i öst och en excentrisk president Trump i USA som isolerar USA bakom nya gränser och murar och som omfamnar president Putin. Det var mardrömsscenariot. Våren, sommaren 2016. Nu, 1,5 år senare, detta, mycket av detta, är den tid vi lever i. Så, vad ska vi då, hur ska vi förstå den tid vi lever i? Ja, den korta versionen av svar på den frågan som jag försöker formulera, det låter så här. Samhällsutvecklingen går i långa vågor som kan sträckas över 30-40 år. Och det vi nu ser är slutet på en sån lång våg. Vi kan beskriva den som globalisering på nyliberal ekonomisk grund. De bärande teorierna för denna långa våg imploderade i finanskrisen 2008 och i efterverkningen av den. Det här har skapat ett tomrum där det saknas bärande teorier som ger riktning och mål för politik och samhällsutveckling. Och detta tomrum fylls nu med nynationalism, protektionism, främlingsfientlighet, ett explosivt tomrum.
Det är där vi befinner oss. Varför blev det så? Jag har genom ett långt liv som samhällsintresserad genomlevt två sådana långa vågor. Den första inleddes på 1940-talet. Återuppbyggnad, internationellt samarbete i form av FN, Bretton Woods-institutionerna, välfärdssamhällets uppbyggnad, starten på det stora europeiska integrationsprojektet. Den här långa vågen, den byggde på Keynes ekonomiska teorier att regeringen har ansvar för ekonomin, det som marknaden inte klarar, full sysselsättning och rättvis fördelning. Det var en framgångsrik våg, men efter tre årtionden under 70-talet började den ebba ut. De grundläggande teorierna ger inte längre några övertygande lösningar på utmaningarna, det som industriländerna stod inför då. Oljeprischocken, höjd inflation, stagnation i ekonomin, stagflation. Då började en ny våg samla kraft. Den underbyggdes av ekonomiska teorier som föreskrev att marknadsmekanismerna borde få större utrymme och politiska ingripanden motsvarande mindre roll. Och den fick politiskt genomslag i USA genom Reagan och i Storbritannien genom Thatcher. De här teorierna och de framgångarna, de banade väg för en global reformprocess. Där länder som Kina, Indien och många andra mer totalitära länder och ekonomier drogs in i den här processen. De här länderna med en arbetskraft på ungefär 1 miljard blev en del i det globala handelsutbytet och varutbytet. Den digitala tekniken och företagens globala affärsstrategier förstärkte utvecklingen och blev understödjande krafter i globaliseringen. Det var en mäktig kraft som skapade tillväxt och lyfte miljontals människor ur fattigdom. Det fanns kritiker mot denna utveckling, men det vägde lätt mot den breda konsensus som rådde och som skapade en åsiktskorridor. Den satte gränser inte bara för det offentliga samtalet, för det vetenskapliga samtalet, utan också och ännu viktigare för enskilda länders ekonomisk-politiska handlingsmöjligheter. Finanskraschen 2008 markerar ett brutalt slut på denna långa våg. Något av de bärande ekonomiska teorierna som låg till grund, avreglering av finansmarknaderna, imploderade. Avreglerade finansmarknader innebar inte ökad stabilitet, det innebar ökad volatilitet. Samma var det med en annan del av detta teoriuppsättning. Nämligen det som vi brukar kalla för trickle down. Det vill säga, skapa bara tillräckligt incitament så kommer ändå så småningom pengarna att trilla ner till de som behöver. Denna teori underkänns numera av ledande ekonomer och av tunga internationella policyorganisationer som IMF, alltså Monetära fonden, Världsbanken och OECD. De ser ett gemensamt budskap till alla regeringar via. Vi måste därför ta er an de växande klyftorna. Därför att växande klyftor är inte bara ett socialt problem, det är också ett ekonomiskt problem. Det är ett hinder för ekonomiska framsteg. Det är det samlade budskapet från de ledande globala organisationerna. Nå, en diskussion om den nyliberala vågen av marknadsreformer, det får lätt en ideologisk slagsida. Och därför är det viktigt att se både styrkorna och svagheterna i globaliseringens långa våg. Å ena sidan, global ekonomisk utveckling, minskad fattigdom i utvecklingsländer. Flera länder har lyfts ifrån fattiga länder till medelinkomstländer. Å andra sidan, en svag ekonomisk utveckling i Europa och Nordamerika och snabbt växande klyftor. Löftet om stabilitet, snabbare tillväxt och rättvis fördelning, widely shared prosperity som det heter på OECD-språk, infrierades inte. Den finansiella avregleringen var inte slutet på boom and bust utan var början på vår tids mest fundamentala finansiella kris. Strukturreformerna
hur väl motiverade de än var, ledde inte till ökad produktivitet. Vi fick en nedåtgående tillväxttakt i våra ekonomier och som har fortsatt efter finanskrisen. Trickle-down-politiken hade motsatt effekt. Inkomst- och förmögenhetsklyftorna har ökat dramatiskt under de senaste 30 åren, framförallt i de anglosaxiska länderna, USA, Kanada, Storbritannien, Nya Zeeland, där teorierna fick det starkaste genomslaget, men också där man har det svagaste sociala skyddsnätet. Det har fått en dubbel effekt. Så, vi befinner oss nu i slutet på en lång våg. Ett slut där det inte längre finns några bärande ekonomiska teorier som kan visa oss vägen. Och det är detta som skapar det tomrum som håller på att fyllas av nynationalism, protektionism, gränsbyggande isolation, digital warfare och politisk extremism. Och det är detta som man kallar explosivt tomrum. Nu är frågan, är detta slutet på den långa vågen? Eller är det början på en ny lång våg? 30 år med växande nationalism. Är det så att vi är på väg ner i den mörka dalen igen? Svaret är enkelt. Vi vet inte. Vi vet inte. Och vi kan frukta det värsta. Det är detta tomrum, bristen på bärande teorier för hur den ekonomiska och sociala utvecklingen hänger samman, som har gjort att många regeringsbärande partier i Europa har identifierats med sociala nedskärningar. Och frågan är nu, hur ska liberala, kristdemokratiska och socialdemokratiska partier i Europa komma ut ur skuggan av unfettered globalization, otämd globalisering, och skapa starkt och trovärdigt alternativ till den otyglade nynationalismens inskränkthet? Jag tror att Europa står för en väldigt viktigt vägval. Antingen så kommer högerkrafterna att utnyttja det sociala missnöjet och skapa konflikter och kaos, vilket är deras arbetsmetod, och gör det allt svårare att regera ett land. Se på Storbritannien. Brexit är en del av detta. Brexit kanaliserade det sociala missnöjet med Tory-regeringens ekonomiska och sociala politik. Inte mot sin egen regering, utan mot Bryssel och EU. EU fick skulden för allt det som man gjort på hemmaplan. Och nu sitter man i detta när vi kan se att Storbritannien är på väg mot stagnation och kommer att leva i detta under lång tid. I bästa fall stagnation. Man har redan tappat 10% av sitt välstånd genom valutakursförändringen. Vi vet inte hur det ska sluta. Det är svårt att se något lyckligt slut för Storbritannien. Vi har Tyskland med dess problem att bilda en handlingskraftig regering. 20% av parlamentet består av det som Sverker beskrev som populism, som inte är regeringsdugliga, som inte kan räknas in, men som hindrar att bilda fungerande regeringar. Så det är det ena situationen vi har. Det andra alternativet är att erbjuda en politik som gör det möjligt att förena frihandel, fri rörlighet, tekniska framsteg med en rättvis fördelning och socialt omtanke. Och vi kan bygga ett sånt, och det tycker jag är styrkan jämfört med tidigare. Det finns faktiskt en grundval i det budskap som nu OECD, ILO, Världsbanken, IMF för fram. Budskapet att regeringar måste nu ta sig an det som har uppstått under de här 30 åren av globalisering, de växande klyftorna. Det är det som är en huvuduppgift för de kommande regeringarna. Det är program som 28 EU-länder, lägg märke till 28 EU-länder, antog i Göteborg förra fredagen. En social pelare, en europeisk pelare för sociala rättigheter, är ett försök att foga samman och visa vad står Europa för gemensamt. Sen är det för de enskilda medlemsländerna och för de fackliga organisationerna att kunna genomföra detta. En del kan göras på EU-planet, men huvuddelen ligger i medlemsländerna.
Detta är en början på något nytt. Det kommer att kunna användas utav medlemsländerna. Två länder kommer att ha nyckelroll. Tyskland och Sverige. Tyskland som EUs största medlemsland och som en samlad kraft i Europa. Sverige som ett land som länge fungerar som förebild för hur man skapar synergi mellan ekonomisk och social politik. Och en ledande företrädare för den nordiska samhällsmodellen. Kommer Tyskland, är mina avslutande frågor, kommer Tyskland att kunna bilda en handlingskraftig regering som kan skapa en bättre balanserad ekonomisk och social politik och därmed sätta tonen i Europa? Kommer Sverige efter nästa val att kunna fortsätta fungera som en förebild? Kommer det att finnas parlamentariska förutsättningar för en sån socialliberal och socialdemokratisk politik? Jag låter frågorna gå över till den fortsatta diskussionen. Tack för er uppmärksamhet.